Du valde nyligen att förlänga ditt kontrakt med 3 nya år i Barcelona. Varför gjorde du det? För att det är en miljö som jag trivs väldigt bra i. Jag känner att det är ett ställe som jag vill stanna på. Redan från första dagen så kände jag att här kommer jag kunna utvecklas och det här är en klubb som vill åt samma håll som jag själv. Så att, det var ett ganska enkelt beslut i slutändan. Jag tänkte testa dig lite grann. Mm. Vad du vet om din tid i Barcelona. Okay. Så får vi se hur bra koll du har. Du har spelat 43 ligamatcher i Spanien. Hur många har du vunnit? Ligamatcher 43. Ja, du har vunnit allihop. Mm. Med målskillnad på 219 gjorda mål och 12 insläppta. Mm. Sen så har du spelat 7 matcher i inhemska kupper i Spanien. Hur många har du vunnit? Allihop. Ja, 27-2 i målskillnad. Mm. Sen har du spelat 17 matcher i Champions League med Barcelona. Hur många har du vunnit där? 17 sa du. Förlorat. Mot Wolfsburg, mot Lyon. 2 förlorat. 3. Vilken glömde jag? Lyon-finalen. Ja, Wolfsburg och Bayern München en av matcherna. Också detta året, just det. Mm. Det är smått otroligt. Sammanlagt då 67 matcher, 64 segrar, 3 förluster, målskillnad 313-30. Mm. Hur är det att vara så överlägsna i Spanien som ni är? Nej, men man tänker inte på det. Man är så inne i det och man försöker varje dag bli bättre. Så att det är rätt chockartade siffror nu när du läser upp dem. Och, ja, vi är på en bra nivå och vi vill hela tiden bli bättre. Oavsett om kanske motståndarna inte är på den nivån, i ligan framförallt. Mm. Men vi vet vad som krävs. Vi vet i Champions League. Vi gick inte hela vägen och vann det där guldet. Så att man sparar sig väldigt mycket och det finns saker som vi fortfarande behöver jobba på. Vad då? Ja, bland annat så behöver vi utveckla vårt försvarsspel. Vi såg det nu i förra året men även i år mot Bayern München att det finns detaljer i vårt försvarsspel som vi behöver utveckla. Och det är någonting som vi fokuserar en del på. Men även blir mer effektiva. Vi kommer till otroligt mycket målchanser men de måste sitta också på den absolut högsta nivån. Finns det någon risk att det inte är lika utvecklande tänker jag om du hade spelat i ett annat lag i en jämnare liga kanske? Ja, men det var väl någonting som jag övervägde just i valet av klubb. Att är det här en liga som kommer gå framåt i framtiden? Men det är svårt att svara på. Jag tror att de lagen som är i toppen av spanska ligan är otroligt bra ute i Europa också. Och jag hoppas bara att den blir jämnare och jämnare med åren och att man väljer att investera i ligan. Vilket kanske är den största utmaningen just nu. Men sett till laget jag spelar i och den träningsmiljön jag får varje dag så känner jag att det är en stor utmaning. Hur tänker du med investera i ligan? Men där finns det ju saker. Vi har precis blivit professionella i år. Men det finns fortfarande krav som jag som spelare tycker som bör vara där till exempel. Och inte spela på konstgräs eller kanske minska antal lag i ligan nu. 16 lag, det är väldigt många matcher per år. Så att det är väl önskemål från mig och jag vet att det är många andra spelare som känner samma. Hur har du utvecklats tycker du under tiden i Spanien? Men väldigt mycket. Jag skulle väl säga framförallt mitt försvarsspel i och med att jag har fått testa sig i en ny roll som ytterback. En offensiv sådan men jag känner att jag har fått väldigt mycket tips. Vi har ett väldigt bra ledarteam som går in mycket på detaljer och sen lär jag mig mycket av mina lagkamrater i daglig basis också och får inspiration av dem och vi har diskussioner och ett stort utbyte. Så att, men även offensiva bitar. Hur rörelsemönster fungerar och hur jag kan göra för att göra mig från med min motståndare en mot en dueller och i kombination med mina lagkamrater. Så att mycket. Du var ju inne på det lite precis nu med rollen då som du har fått i Barcelona. Vad skiljer den om du jämför med rollen då i landslaget och tidigare klubbar? Men den största skillnaden är att jag har en betydligt bredare position i klubblaget. Där spelar jag en kantspelare. Sen om det är en ytterbacksposition eller en ytterforwardsposition, det kan variera lite men jag är bredare där. Medan här i landslaget så har jag haft en mer central roll och varit mer emellan spelytor, alltså spelyta 2 och spelyta, alltså den mellan deras backlinje och deras mittfält och försöka
få uppspel och så i den rollen. Så att det skulle jag säga är största skillnaden. Hur är det att inte ha olika positioner, att inte ha samma position i klubb och landslag? Men det är en utmaning. Det är ju någonting det jag tränar på hemma i klubben, det gör jag inte i landslaget. Så att det är klart att det är en utmaning att komma hit, men samtidigt så ser jag det som en jättestor utmaning och jag vill kunna klara av att hantera båda positionerna. Så att jag är positiv till det, men samtidigt så är det en stor utmaning. Om vi går till landslaget så blickar tillbaka till EM, ni åkte ut semifinaler, England 04. Om du blickar tillbaka där, hur summerar du mästerskapet? Nej, men det var lite ups and downs skulle jag säga. Jag tycker att i slutändan så ska vi vara väldigt stolta över det resultatet vi fick med oss. Vi slutade på en delad 3:e plats, vilket inte är dåligt i Europa. Kanske den tuffaste turneringen sett till motståndarna. Men sen så har vi mer att önska av vårt spel. Vi tycker inte att vi kom upp i den nivån som vi egentligen kan. Så det behöver vi utveckla. Även vår individuella skicklighet, att vi kan slå ut vår motståndare och sånt har vi också pratat om nu i efterhand. Så att det finns lite detaljer som vi kan slipa på, men potentialen finsk. Och nu väntar ett VM, brukar vara ännu tuffare att gå långt i ett VM. Vad måste till för att, vad ska ni göra bättre för att kunna gå kanske minst lika långt i ett VM? Ja, det är en bra fråga, men jag tror lite av de bitarna som jag var inne på här precis, att spetsa till oss lite mer individuellt och ha de här situationerna i match när vi kan förändra, för ofta kan det vara de situationerna när vi som spelare bryter mönstret. Det är ofta det som avgör matcher, det är inte när vi följer strukturen. Så att ha ett bra försvarsspel, jag tror att det kommer bli grunden, det är det som vi alltid haft med oss, men sen även tänka lite utanför boxen och ha lite fler aktioner som kanske inte är inom ramen av det vi ska göra. Spelade ni senast mot Kina och det är väl alltid dålig timing att åka på skador, men Amanda Ilestedt skadade sig och tvingades lämna samlingen. Sedan tidigare har ni Hanna Glas skadad på backsidan och Amanda Nildén också. Så där, hur ser du på skadorna på de positionerna där? Ja, men det är som du säger, det är många ytterbackar som är skadade, men samtidigt så tycker jag det är kul att se att unga spelare har framtiden för sig i det här landslaget, tror jag, och visa på, som Hanna och Anna nu senaste matchen, kliver in och gör det jättebra båda två i deras debut. Så att det känns tryggt på många sätt att vi har backup på de positionerna, så att det är bara att man behöver den erfarenheten och fortsätta vara med i landslaget, så att det känns bra, men samtidigt jättetråkigt att vi inte har de spelarna tillgängliga såklart. Ja, det är 3 matcher på er innan det är skarpt läge och VM börjar och först ut då är Tyskland ett toppmotstånd som ni möter här. Varför är de här matcherna viktiga? Jag tror det ger som ett kvitto på hur man ligger till just nu i den här delen av året, och jag tror också det gör att säga att det inte nu går bra i den här matchen, då finns det saker man kan titta på och man har tid att bygga på det fram till VM. Så att, och få ett kvitto på vart man ligger till. Jag tror att det är jätteviktigt mot sådana här toppmotstånd som vi nu möter imorgon. I förra veckan så presenterade FIFPro sin lista över världens 23 bästa spelare som är framröstade av aktiva spelare, och för första gången någonsin så var ingen svensk nominerad. Hur ser du på det? Nej, men jag tar de här listorna lite med en nypa salt, i och med att det kan se ut, det kan vara lite blandat där. Men samtidigt så, om det ligger någon sanning i det, så är det tråkigt för svensk fotboll att vi inte har någon på den listan. I och med att vi ändå är ett sånt bra landslag och ett bra fotbollsland som borde ha spelare med där. Men vad det beror på, det vet jag inte. Borde ni ha med någon på den listan, tycker du? Men jag tycker vi har många skickliga spelare. Sen vill jag inte nämna någon vem jag skulle tycka skulle vara med där. Du själv, du vann ju Diamantbollen och har gjort det 2 år i rad och kanske är den som spelar i bäst klubblag ute i Europa och sådär. Hur ser du på att inte vara med på listan? Nej, men såklart, det hade varit roligt att vara med där, och jag känner att jag har varit på en väldigt hög nivå, men samtidigt så lägger jag inte så mycket fokus vid sådana listor, utan det viktigaste är att mitt lag går bra, så att jag tänker inte så mycket över det. Om vi ser på återväxten i landslaget, så kollar man på startelvan som ni hade när ni åkte ut mot England i EM, så var Nathalie Björn och Filippa Angeldal de 2 yngsta, de är 25 år idag. Sen hade ni 5 stycken över 30 år. Tycker du att det är svårt för unga spelare att slå sig in i landslaget? Nej, det skulle jag inte säga.
Jag tror att nu när vi ser att de, så som, nu går jag tillbaka till Hanna och Anna, när de kommer in och jag tycker att de är på en väldigt hög nivå och visar att de är här för att stanna. Och jag tycker att det är superviktigt att landslaget väljer att satsa på de här unga spelarna och slussa in dem. Och nu tycker jag att man har visat att man vill ha lite unga spelare med och de har gjort det tillräckligt bra för att vara på den här nivån. Så att nej, jag skulle inte säga det så. Om du skulle rekommendera unga spelare så är det ju en snackis lite grann så här, vilken miljö de bör vara i. Om de vill vara i en sån här bra träningsmiljö, en stor klubb med kanske risk för minskad speltid, eller om man ska vara i en lite sämre klubb för att få spela så mycket som möjligt. Vad tycker du? Det är väldigt individuellt. Det är beroende på vad du är för typ av person och spelare. Men jag skulle nog säga i de första unga åren så passa på att få så mycket speltid som möjligt, för att de åren med flytta utomlands, du kommer ha tid att göra det. Så att, min första tanke är det, men samtidigt så kan det ju vara jättelärorikt i tidig ålder och flytta utomlands och få den erfarenheten och sen kanske komma tillbaka till Sverige eller liknande. Nyligen här så valde Peter Gerhardsson att förlänga sitt kontrakt med landslaget. Hur ser du på det? Nej, men det är jättepositivt. Han har gjort ett jättebra jobb hittills och vi är nöjda med det han gör. Så att det känns som en trygghet att han fortsätter och förlänger nu under de här 2 åren också. Så att det känns väldigt bra. Vad har han betytt för svenska landslaget? Nej, men väldigt mycket. Han har ju satt en grund i det hela den dagen han klev in tillsammans med sitt team och byggt upp framförallt den här gruppdynamiken som har varit väldigt bra under de här åren. Men sen även en väldigt stor tydlighet i hur vi vill spela. Så att jag tror att det är enkelt, som vi pratar om de här yngre spelarna som kommer in. Det är väldigt tydligt vad alla ska göra och vad som förväntas av dig. Och, en lätt grupp att komma in i, och den kulturen är det ju han som har byggt. På vilket sätt tycker du att han har förändrat spelmässigt på de här åren som han har haft landslaget? Ja, men han har ju, när han tillträdde så var det ju väldigt mycket med att han ville göra att vi skulle bli ett mer spelande lag. Och det tycker jag vi har utvecklat. Men samtidigt så ser man också på resans gång att mycket av våra styrkor ligger i vårt försvarsspel men även vårt kontringsspel, och det gäller att ta tillvara på det, och det ser man under tidens gång att han har anpassat det ut efter våra styrkor, och det tror jag duktiga ledare är bra på att se till vad man har för styrkor och hur ska man spela på de styrkorna, och det tycker jag att han har gjort. Hur är det att vara tillbaka i Tyskland då? Känns bra, superkul att vara här, mycket folk imorgon på matchen och förhoppningsvis en väldigt bra stämning och en otroligt bra fotbollsmatch, så att det känns kul att vara här. Är det något speciellt att möter du gamla lagkompisar imorgon från Tyskland och Wolfsburg? Ja, det är många gamla lagkamrater, både från min tid i Wolfsburg men även från Bayern München, så att det ska bli kul att se lite, känna ansikten.